passande där, det var inte min grej alltså. Men nu hade jag sjungit på en demo. Det var några ungdomar från Malmö som hade skrivit en låt. Och jag hade sjungit på demon och de skickades in. Och då ringer de från TV och ville då att jag skulle komma och vara med och sjunga den här som ett tävlingsspelare. Och jag tänkte som så, ja, om jag någon gång ska vara med i Melodifestivalen så är det hög tid nu. Så jag tackar ja. Och sen, jag var inte hemma då utan jag ringde till Monica, min fru. Hon har ju varit med 7-8 gånger alltså. Så hon tyckte liksom att Melodifestivalen, det var hennes grej och det skulle jag låta bli. Så hon blev lagom glad när jag ringde och sa, vet du vad jag ska göra? Jag ska vara med Melodifestivalen. Hon trodde ju inte en sekund på mig då. Nej. Jag åkte till Örebro och där träffade jag Jannike för första gången. Och vi repade och vi gick in på scenen. Så sa jag till Jannike, bara vi inte kommer sist så är det jättebra. Så vi kan komma 5, 6 eller 7 eller så. Det är helt lagom. Sen ska Monica och jag åka till Florida på semester och vi ska ha det lugnt och skönt. Och så. Visst? Och vi kommer in där på scenen. Och det blev ju världens tryck. Och de skickade oss rätt iväg till andra chansen i Helsingborg. Och då tänkte jag så, vad kul att jag kan få avsluta mitt Melodifestivaläventyr på hemmaplan i Helsingborg. Vad kan alla mina kompisar komma och titta? Så det blir ju jättekul. Och ni vet, när jag kommer in på arenan i Helsingborg, jag trodde taket skulle lyfta. Så det var ju inte klokt. Så alltså, vi flög som små fjärrar iväg till finalen här på Friends Arena i Stockholm. Och då sa jag till Jannike, nu blir det tufft, du vet, nu är vi i Stockholm i storstan, där är det inte lätt för oss från landet att slå sig fram, så det blir tufft alltså. Bara vi inte kommer sist, det är det viktigaste. Nej, visst. Och ni vet, när jag kom in på scenen och började sjunga, 35 000 människor reser sig upp och börjar sjunga och dansa, ungarna hade små skyltar, heja, alltså så. Jag höll på att börja böla, förstår ni? Jag blev alldeles så... Och jag tänkte, gubbe, skärp dig nu, skärp dig. Och vi sjöng, och sen när det var över så skulle man ju, gubbe, var sitta i green room. Mitt ute i publiken skulle man sitta till allas beskådan och ta emot poängen. Och först var det Europa som röstade. Och vi fick inga poäng från Europa. Så det var, vi sjöng ju på svenska. Det var vi och Magnus Karl som trodde. Han fick inte heller poäng. Nej, det gick ju inte. Det första landet, inga pengar, andra landet. Och så gick det, ända det kom till Israel. Hasse 10 poäng. Oj, tänkte jag. Så började jag, för hade inte de en låt som gick hoppa, hula, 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 hoppa, hula. Var det inte de som hade den? Var det inte det? Då, var det Turkiet? Jag har alltid trott att det var Israel. Ja? Okej, i alla fall så blev jag ju jävligt glad. Men sen kom ju de svenska rösterna. Då kom den lille gubben som en kanonkula genom hela startfältet. Och vi slutade på 4:e plats. Och för mig så var det en seger. Jag vill passa på att tacka alla er som ringde och röstade på mig. Tack så mycket. Det var fantastiskt roligt kan jag säga. Vilken grej det blev. Jag hade planerat att dra mig tillbaka, jag skulle liksom trappa ner lite, jag skulle spela lite grann bara. Men sen den dagen så har inte mitt liv varit så likt. Fortfarande idag så får jag brevlådan full av brev varenda dag. Och jag får friare förslag och så. Och det är inte från damer i min egen ålder utan det är från tjejer från 5 år upp och kan jag säga. Det är inte klokt, jag får presenter, blommor, bokmärken. Tröstnappar, avlagda tröstnappar. Jag har till och med fått en mjölktand. Det är så himla mysigt va? Och ungarna förklarar mig sin kärlek. Och det är någonting av det finaste man kan få vara med om. Jag kan berätta, det var en liten kille uppe i Norrland. Hans mamma fick läsa, hon läste sagor för han varje kväll. Men sen när han hade sett mig på TV så skulle hon varje kväll läsa en artikel ur Vi i Villa som handlar om att jag planterar träd hemma på tomten. Det skulle han höra varje kväll innan han lade sig och sova. Och allt detta bara för en enda låt. Nu ska vi ta den som allsång. Och jag sa såhär. Det var dans och håll igång. Det var ja visst, ja det var dans och håll igång. Upp på lugen natten lång. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Hey! Yeah!
jag får ingen ro. Solen dröjer kvar vid havets rand. Jag börjar tänka på en gång för länge sedan, en annan.